Hallå där, då är vi ute på språng igen. Och det här blir ju en lite annorlunda film. Men innan ni börjar titta på den här filmen så vill jag att ni går in på Creepypodden på Sveriges Radio och lyssnar på avsnitt 247. Och det är historia nummer 2 i det avsnittet. Gå in och lyssna på den innan ni tittar på den här filmen så förstår ni varför jag åkte hit. Nu ser ni vart jag är. Och jag har tagit mig hela vägen till barnvaktarstugan. Där det sägs att en skugga har synts i fönstret. Men jag kommer inte göra någon spökjakt här, utan jag är här bara på min Urban Exploring ödhusjakt. Så jag tycker vi går och kikar. Så där ja. Det här är ju som sagt ett gammalt barnvaktarhus. Där bodde det en eller flera personer som hade hand om järnvägen här under en viss sträcka. Och jag vet ju tyvärr inte när det här byggdes, men jag förmodar någon gång början på 1900. Det är ganska stort, en våning som det ser ut. Och jag har en ny mic idag som jag tänkte prova, så jag hoppas att ljudet fungerar. Det visar sig sen. Ja, om ni har lyssnat på Creepypodden så förstår ni att jag är lite har lite kalla kårar. Det är ett coolt hus alltså. Det är det. Oj, oj, oj. Ja, häftigt. Jag tänkte att vi skulle försöka gå in. Jag ser ju att det är fler byggnader här. Där nere har vi en. Jag vet inte vad det är. Det är väl typ murstock, skorsten där. Så det är kanske någon som bor där också. Här har vi också ett litet uthus. Vi kanske kan kolla vad det är här först, kanske. Flugor är det här i alla fall. Hallå? Där kommer man inte upp, men... Nej, det finns ingenting där uppe. Vad är det här då? Av hjärtat att bedöma så kan det vara en toalett. Ja, där är det. Oj, det var ganska fin ändå. Kolla tavlorna på väggen. Och vart dumma så är det nog ett barn som har målat här. Toalocket är uppfällt. Kommer tåget. Vi pausar väl lite grann. Annars hör nog inte ni vad jag säger. Men som sagt, det är en toalett. Lite takpannor. Vad är här då? Telefonkatalog. Eskilstuna, Nyköping. 87. 1987. Ja. Häftigt. Och som ni vet så brukar jag alltid stänga dörren efter mig. Fast jag tror inte vi gör det. Det kan ju faktiskt bo fåglar där inne. Vad har vi här då? Oj, här var vedbod. Telefonkatalog 87. 1992 står det på någonting. Den där råttfällan var inte att leka med. Ja, massa ved. Vi låter den stå upp lite grann. Har vi en dörr kvar här. Och den var öppen den också. Här är förvaringslådor. Här står en säng. Oj, lilla myrstacken här då. Åh, tjena killen. Fanns inte så mycket där. Ja, vad tycker ni?
ska vi gå in i huset där han, lokföraren, sägs ha sett den där skuggan i fönstret. Och det måste ju vara det där fönstret. För det är från det här hållet han har tagit kortet som jag såg. Ja, häftigt. Ja, vi går in och kikar. Det är lite skakigt, men hallå? Ja. Massa glas på golvet. Är de här? Jag vill inget ont, utan jag vill bara hälsa på. Nej, här kommer vi inte in. Ett rum. Lampan hänger kvar. Den är grön på ena sidan. Och vit på andra sidan. Och det gröna vetter ut mot fönstret. Det här har det växt in lite träd. Jag vet inte vad det här är då. Garderober. Jag ser där uppe. Jag börjar ruttna där uppe i taket. Vi får se om det finns någon vind och källare här. Toalett. Det är inga som låg i badkaret här. Försäkta om jag skakar lite grann här nu. Det är lite, ja, jag vet inte. Jag är inte den som är den, men när man har hört historier om det här så då blir man ju lite på sin vakt. Jaha, nu går vi in i köket då. Vingåker, mer tradition i dans och konfektion. Det är i alla fall en Electrolux. Ja. Vad tomt där. Ingenting i kylskåpet. Den här frysen. Oj. Tomt. Sorry. Det här var ju dumt. Förlåt. Kolla om det finns någonting här. Nej. Det var så pink. Vad var det sista då? Nej, det var en tomt. Oj, där har vi ett rejält hål i taket, kan jag säga. Det är en sån här varmvattenberedare. Eller en tryckkärl. Det kan du kolla vad dåligt det är här. Det är också en gammal lampa. Här, typ vardagsrum, kanske. Här är tidningar från väggen och den säger fredagen den 7 december 1956. Bra framgång för premiesparandet. Julmarknad med tomtar och tombola. Och det här då, det är en dörr av något slag. Nej, alltså jag känner mig inte bekväm här inne. Jag är inte. Där går tågspåret. Så.
Här var det tomt också. Det har varit ett fönster en gång i tiden. Ja. Vi har inte sett någon källare. Har inte. Ja, jag vet inte. Det finns inte så mycket att se här inne. Det är ett övergivet hus. Gammal barnvaktarstuga. Från årtal vet jag inte riktigt, men tomtarna lådor. Det kan ju vara så att den här dörren är liksom låst. Jag kommer inte in här. El fanns det. Riktigt gammalt proppskåp. Och här inne var vi väl, va? Ja, det var vi. Ja, då har vi varit inne i den gamla barnvaktarstugan. Och jag hoppades ju att ni lyssnade på Creepypodden först, den här historien. Den jag satt som bänkad när jag lyssnade på den. Så det var därför jag letade upp det här stället och åkte hit. Och jag känner en liten rädsla, nej inte rädsla, men alltså känslan av bara det här, man vet historien bakom det här. Det är rätt creepy alltså. Men jäkla häftigt att titta på det här. Så om inte ni förmodar nu lyssnade på historien här innan filmen, gå in på Creepypodden och lyssna på den. Det är så jäkla häftigt. Och jag kommer återkomma hit fler gånger. Det kommer jag garanterat göra. Så nu gör vi som vi brukar då. Stänger dörren. Och så tackar vi för besöket. Så ska vi gå och kika på det andra huset. Där borta. Det är ju inte ens säkert att man kommer in där. För det är så mycket. Det är rätt mycket brännässlor här. Nu kommer tåg. Kolla huset. Tänk er här. Stå här när det är mörkt. Nu väntar vi in tåget bara. Ska jag få se. Ja, det kanske var den där, eller lokföraren som åkte där. Ja, man vet aldrig. Kanske var han. Han brukar åka förbi här. Barnvaktarstugan. Men om man tittar här så är det faktiskt en övervåning. Och det var säkert där dörren är låst. Som ni vet så gör inte jag någon åverkan på dörrar om jag ska ta mig in någonstans. Så ska vi fortsätta och kolla vad det här är för någonting då. Aj. Jag ska kolla så att jag har allting i fickorna här nu så att jag inte går härifrån utan snusdosa, bilnycklar. Ja. Jag ska se om det går att gå här. Aj. Här är en brunn i alla fall. Nu fastnade jag med alla mina sladdar här. Men släpp!
Kolla brunnen. Det är en bit ner. Ja, alltså jag kommer inte dit. Det är, jag har shorts på mig. Men jag ska zooma in och se vad som finns där. Inte mycket alltså. En fin fågelholk. Kommer ett tåg till. Det går ju rätt mycket tåg här. Det gör det. Vi ska kolla här borta lite snabbt. Så att inte vi missar någonting. Det här är ju själva huvudvägen hit egentligen. Den ursprungliga vägen. För jag parkerade på ett helt annat ställe så jag fick gå en bit hit. Men jag brukar göra så. Jag brukar parkera en bit ifrån och sen gå sista biten. Nej. Verkar inte finnas så mycket här. Men vi kan kolla bara för att. Här. Där borta går vägen. Och det verkar inte finnas någonting runt omkring här. Så det var tre byggnader. Bara. Jag vet inte om ni hör alla flugor runt omkring, men det är en hel drös som försöker landa på mitt huvud. Här, så här ut på baksidan. Det sitter ett litet stängsel runt den här, ser ni det? Eller är det stängsel för barnvackra stugan? Men i och för sig, det var ju en brunn utanför. Och det var ju kranar och sånt i huset. Det kanske är ett pumphus. Det kan det vara. Här har vi ena gaven på barnvackra stugan. Ja. Ja, jäklar vad brännäsla det är. Det är ju... My bone, it hurts. Aj, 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 aj. Jag tyckte jag såg en byggnad där inne. Men det är nog bara ett gammalt träd. Skulle jag tro. Ja, det var väl typ allt härifrån då. Då har vi kollat in barnvaktarstugan. Den som de berättade om på Creepypodden. Så gå in och lyssna. Det är det värt, jag lovar. Och Jack Werner som han heter. Nej, det är Creepypodden. Det är när han släpper nya avsnitt då sitter jag bänkad. Det är alla så jäkla bra. Men jag tänkte innan vi går härifrån så ska vi kolla hur det ser ut på baksidan av huset. Se här. Tåget kommer här. Vi kan gå bort en bit här. Vad jag har förstått så han kommer därifrån. Där borta. Kört här. Tuff, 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 tuff. Tuff, tuff, tuff. Man har sett skuggan i det fönstret. Ja, jävla kan fluga det här. Men som sagt, vi går runt och kollar lite grann. Och ni som inte har lyssnat på Creepypodden, historien om det här, den här barnvaktarstugan, så kan jag berätta det att när han åkte förbi här så fick han upp ord på sin display som han har i tåget. Och det ska vara helt omöjligt. Han fick upp liksom
hej. Och han frågade om han bodde här. Ja, fick han upp och sånt där. Och sen hände en hel del sen som jag inte vill gå in på just här nu. Det får ni lyssna själva. För jag vet inte, jag vet ingenting om det här stället. Faktiskt, man vet aldrig. Men vi går på baksidan och kikar lite grann. Man får vara väldigt, väldigt försiktig när man går nära järnvägen så här. Men man hör ju om det kommer ett tåg på långt avstånd. Man ska vara riktigt, riktigt försiktig ändå. Här är baksidan. Aj. Se. Det var ju ett fönster där uppe. Men och så hår i taket. Så oavsett om han hade kommit in i dörren eller inte, så jag tror ju inte det hade gått att gå där uppe. Men det hade varit häftigt att se. Aj, taggbuskar. Det hade varit häftigt att se. Om det hade funnits någonting där. Ja, det var väl allt härifrån. Så jag flyger runt omkring mig. Otäckt. Ja, det var ju inte så mycket att se egentligen, men det är ju ett övergivet hus. Och det är det jag letar efter. Och vill du se mer av det här, gå in och prenumerera på min kanal. Gilla, dela och tryck på den här ringklockan. Så kommer den pling så fort jag släpper en ny video. Så ha det så bra, så hörs nästa gång. Hejdå! I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.